Jag heter Josefin Busk och jag kommer från Södertälje och jag simmar. Idrotten betyder oerhört mycket för mig. När jag gick i skolan så blev jag mobbad. Så simningen har betytt jättemycket. För att alla har samma funktionsvariation eller man träffar liksinniga. Så det är jättebra. Om man börjar med simning så behöver man inte elitsatsa. Man kan simma en gång i veckan bara för motionens skull. Att röra på sig är jätteviktigt. Ni som inte har testat, gör det. För det är så mycket glädje och så mycket nya kompisar som man får.